hade ingen kärlek till sin trevåningshus. Det allra minsta flicka som en höna. Det här vattnet är samma vatten som dinosaurierna hade. Några frågor. Och förresten, du där, filma inte. Vad sa du alltså? Förresten, du där, filma. Berätta en till. Det här är vårt dinosaurielandskap. Vi har gjort egna dinosaurier av lera och målat den. Vi har plockat några av växterna som fanns redan på dinosauriernas tid. Till exempel ormbunke, mossa och kottar från bördeträd. Det är våra egna dinosaurier, ungefär lika stora. Men de riktiga dinosaurierna skiljer mycket hur stora de var. Men det var stora som trevåningshus och det allra minsta var lika stora som en höna. Det här vattnet är samma vatten som fanns på dinosauriernas tid. Du får berätta. Några frågor? Några frågor? Nej, inte en enda. Pappa? Det första djur med växterna levde i havet. Från 570 miljoner år sedan har vi hittat fossiler. Fossiler, till exempel djurkroppar som täcks med sand eller lera, efter mycket lång tid har stelat till en sten med en fossil. Första livet på land, 510 miljoner år sedan, var mossa. Första djuret på land var skorpionen. Barrträd fanns nu. Första dinosaurien kom för 225 miljoner år sedan. Den kallades Gallimimus. Ja. Första fågeln om blomväxten kom efter dinosaurierna. En centimeter på denna tidslinje är 10 miljoner år. Vi människan alltså har bara funnits under den sista halva centimetern. Något ni undrar över?